Välkomna! Tack! Hur mår vi? Bra! Mitt namn är Julian. Julian Joujou. Lans hiphop. Och idag ska vi hålla en hiphop-workshop med er. För mig, vad som är viktigt när jag dansar. Det första är att ni ska ha kul. Så min poäng här är att idag vill jag att ni går ut ifrån att jag hade skitkul. Eller jag hoppas att ni har så kul som möjligt. Så att det är ni som dansar, det är inte jag. Så det är ni som ska ha kul först och främst.